Jag har ju levt ett liv till större delen helt utan pengar. Så jag kanske inte sätter så mycket värde där. Man kanske tror att jag sätter jättemycket värde i det med att jag handlar massor. Men det är ju mer för att det är kul. Men jag kan överleva utan det. Det är liksom inga problem. Vi köper ganska mycket saker, men ändå inte, skulle jag säga. Ja, han köper väl saker som kanske håller lite mer i längden än vad jag gör. Jag kanske bara, ja men gud, den här hinken och spaden, den köper vi. Och den här ruschkanan, och sen går den sönder om typ 3 veckor för att jag köpt en skitsak. Medan han är så här, okej, vi ska köpa en ruschkanan nu, den ska kosta 3000. Det här med att Jocke börjar köpa en massa märkes, kollar man runt i det här rummet, det är ju märkesgrejer överallt. Jag tror att han blev lite märkesgalen. Det har varit 1 år sedan. Att jag kan spara på väskor eller kläder, det är bara en bonus. Men det är ingenting som får mig att må bra på det sättet. Jag tyckte väl bara det var, alltså grejen är såhär, Jocke är sån, så när han tycker någonting är nice och fastnar för det, då ska han ha det, liksom. Det finns ingen såhär, jag ska ha det här. Så jag vet inte, men sen ser han väl ett värde i det. Han har väl blivit någon slags samlare, så som folk gillar att samla på klockor. Gillar han samla på märkeskläder och så här. Det dyraste jag äger är ju en bil som jag inte har plockat hem än. Men jag har köpt den. Och det är en Ferrari 488 Pista som går på 4 miljoner. Jocke har köpt en svindyr bil. Jag är superglad för hans skull. För det första, han har tjänat ihop pengarna själv. Han har alltså jobbat sig upp till den nivån. Han kan. Och han vill. Varför inte? Sen är det väldigt många som bara, men du får inte plats med barnen där, och vart ska familjen åka? Ja, alltså det är inte så att vi bara har Ferrari. Vi har ju andra bilar också, så det känns konstigt att vi ska behöva klämma in oss i Ferrari. Alltså Jocke handlar ju säkert för några miljoner per år liksom. Det är ju, alltså bara Ferrari är ju 4 miljoner, och sen så har du ju alla kläder och sånt på det också och sådär. Det är säkert några 100 000 där också. Man blir inte lyckligare utan prylar, för är man inte lycklig i grunden så kan du inte heller bli lycklig utan prylar. Jag är lycklig för att jag har ett fantastiskt kul jobb att få uppleva. För att jag har mål att jobba emot hela tiden. Jag har bra vänner, jag har bra kollegor och jag har en underbar familj att luta mig tillbaka till. Men det är ändå nice att vara miljonär. Det är det. Jag ser inte sticka under stolen med det. Ja, vad tror ni? Kommer den här renoveringen, det här bygget, någonsin ta slut? Det får ni gå in på Discovery Plus och ta reda på, och klicka här.